kära memoarer. Efter alla dessa år är mitt kära Finland äntligen självständigt. Men det var en lång väg hit. Jag minns än idag hur jag kom över halsbandet till speldosen. En symbolisk nyckel till all makt en härskare kunde tänkas behöva. Året var 1917 och februarirevolutionen i Ryssland hade nyligen skett och ett maktvakuum hade skapats. Jag såg där min stora chans till att få det jag alltid drömt om, Finlands självständighet. Det kejserliga Ryssland var mig mycket kär, men allting for åt helvete när tsar Nikolaj den andre tappade makten och sattes i husarrest. När kejsardömmet låg i spillror ersattes ledarskapet med fullständiga jubelfäron som inte klarade av att hålla sig i skick. Rasputinas entusiasm för att hitta en partner oberoende kön dog aldrig ut. Främst bland dessa banditer var den tjatiga Lenin som med sin manipulativa karaktär försökte komma åt makten i Ryssland. Dock var Kerensky den sanna hjärnan i flocken. Hans skarpsinne och självförtroende visade jag en stor aktning för. Anastasia var en änglalik skepnad och ett helgon på jorden. Hon var ett enormt stöd för sin far i hans kamp mot revolutionärerna. Allt Rasputina sade och gjorde kryddes av en skabbig dramatik. Det var en mycket bedrövlig och stressig tid för tsar Nikolaj den andre. Han behövde göra allt för att lugna sina nerver för moder Rysslands skull efter allt telegraferande med alla maktens obscena kvinnor i Ryssland. Det var fullständig galenskap som regerade i riket.